Ja, det var det. Vad sägs nu om Aspelöv och Lindelöv? Orkar vi med det? Ja, det gör vi. Vi har god kondition. Aspelöv och Lindelöv och skogen full av nötter. Alla klara, vi har ställt upp. Det har vi gjort. Så ska det se ut, ja. Ja, Erik, det ser ut som vi skulle kunna börja. Aspelöv och Lindelöv, skogen full av nötter. Aspelöv och Lindelöv och skogen full av nötter. Lia, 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 lia. Och vi ska hämta Elisabeth och hon ska vackert sjunga. Och vi ska hämta Elisabeth och hon ska vackert sjunga. Lia, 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 lia. Ska dansa och flickorna ska dansa. Och pojkarna ska spela och flickorna ska dansa. Lia, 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 lia. Ska vi ta den en gång till? Ja, den orkar vi med, den är inte så svår. Vi tar den en gång till, det gör vi. Aspelöv och Lindelöv och skogen fulla nötter. Lia, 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 lia. Vi ska hämta Elisabeth och hon ska vackert sjunga. Och vi ska hämta Elisabeth och hon ska vackert sjunga. Lia, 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 lia. Pojkarna ska spela och flickorna ska dansa. Och pojkarna ska spela och flickorna ska dansa. Lia, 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 lia.